Lesz ikke hun en dom, da? Fire stykker. 2, 2, 3, 5, 4, Matte 2, BC. Matte 2, C, 2, 2, 7, 1, AB och D bara. Inte hela ser, inte ingår i eran. Men ska vi titta. Börjar med A. Är P som är, alla P som är negativ 8. Sen vi har Q som är 25. Sen använder vi den här nu. Det är redan i det sättet. Alltså bara 1 som är koefficient på den. Så tar vi den här nu. Z är lika med. Vi har negativ pi. Så negativ, negativ 8. Dividerat med 2. Plus minus roten ur. Göra lite längre där. Vi har också negativ 8. Nu där var 2. Och på till 2. Minus 25. Så har vi 2 negativa. Så har vi 4. Plus minus. Vi har 4 där också. På till 2. Det är 16. Så har vi 16. Minus 25. Så har vi 4 plus minus roten ur negativ 9. Och då har vi z är lika med 4 plus minus roten ur 9 i upphöjt till 2. Alltså försvinner negativen. Nu är vi redo. Z är lika med 4 plus roten ur 9 är 3. Roten ur i upp till 2 är e. Z 2. Har vi 4. Och det har vi negativ där. Negativ 3 i. Det är 2 rötter. Ska vi titta på b. Jag är lite tröttsam med det där. Så b. Här är p är lika med positiv 6 här. Och q är lika med 13. Där är vi redo där nu då. Z är lika med negativ. P är 6. Vi där är 2 plus minus. Titta på pq-formel där. Det är den som jag tittar. Jag gör det här. Och då har vi exakt samma. Negativ 6 dividerat med 2. Upphöjt till 2. Minus 13. Så har vi. Vi har negativ 3. Plus minus. Vi har negativ 3 i kvadrat. Så har vi 9. Minus 13. Då har vi negativ 3. Plus minus. Fortfarande. Har vi 9 minus 13. Det är negativ 4. Så har vi negativ igen, så vi måste ha i där då. I upphöjt till 2. 4 i upphöjt till 2. Nu är vi redo. Det är vår z. Nu är vi redo att skriva vår z. Z1 har vi negativ 3 plus först. Roten ur av den. Vi har 2 i. Och z2. Negativ 3 minus. Därför vi har minus där. 2 i. Se nu då. Ja, den är inte i ordning. Så vi måste göra det. Ska bara ta fram mitt pq-formel. Det hamnade utanför. Så. Okej. Där kanske grön den här gången. Se. Ser ni att vi har z redan där. Men här är det inte lika med 0. Så vi måste se till att det blir lika med 0. 41 där. Plus 41. Plus 41 på vänster led också. Så har vi c där, z på till 2, minus 10 z är lika med, förlåt. Plus 41 ska det vara, va? Plus 41. Nej, är det lika med 0.
Nu har vi P. Vi skriver den. Q. Vi skriver fortfarande den så att ni blir van med den. De som inte vill, så det får vara. Men jag valde att skriva den för de som tycker att det är svårt med PQ-formel. Det är många som tycker att PQ-formel är svårt. Så Z är lika med. Där har vi. Negativ P. Så vi har negativ 10 där. Vi där med 2. Plus minus roten ur. Negativ 10. Vi där med 2. I kvadrat. Minus Q. Som är 41. Och då förlänger vi där så det blir riktigt. Då har vi. Negativ negativ blir det positiv 5 nu då. Plus minus. Positiv 5, negativ 5 upphöjt till 2 är positiv 25. Så, wow. Minus 41. Så. Då har vi 5 plus minus roten ur 25 minus 41. Hoppas att det är negativ 16. Ja. Och sen. Vi har 5 plus minus 16 i upphöjt till 2 för att bli av med den negativen. Nu har vi det. Det här är vår z. Nu har vi z1 som är 5 plus roten ur 16 är 4 och sen i roten ur av den. Och z2 är lika med 5 minus 4 i. C eller D. Den här är för nära istället. Okej. Det kanske är någon blå där. Nu har vi olikan. Vi har inte ett där. Så det måste vi bli av med den. Vi ska göra med att vi dividerar alla med 4. Så det här är vi nu. Z upphöjt till 2 plus 2z plus 2 är lika med 0. P har vi 2. Q har vi, det är också 2. De är likadana. Så har vi här nu. Z är lika med negativ. Negativ där. Och P har vi 2 dividerat med 2 plus minus roten ur 2, delat med 2 i kvadrat minus 2. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur 1 upphöjt till 2 är 1 minus 2. Och har vi negativ 1 plus minus roten ur av negativ 1. Och negativ 1, det vet ni redan. Roten ur negativ, negativ 1 är redan i upphöjt till 2. Så i upphöjt till 2. Så har vi negativ 1 plus i. Det här är vår z. Och den nästa är z1. Och z2. Negativ 1 minus i. Kanske några av er tänker att varför sätter man inte i upphöjt till 2 här? Som jag gjorde där. Kom ihåg att det här, ni får använda bara den här. Negativ 1 är lika med i upphöjt till 2. När den är under roten ur. Därför att det är ett verktyg som för att inte få den här error på i vår miniräknare. Så ja, det är, och då har man komplexa tal. Därför det här är del redan. Det finns ingen roten ur i den här, så behöver vi inte göra mycket mer än vad vi brukar göra. Det är bara här som behöver man lite krångligare här då. Och alla
alla undergradssituation med komplexa tal som lösning. Det är hela tiden två lösningar, två rötter. Alltså ett positivt och ett negativt och exakt samma siffror som ni får. Har samma siffror men det är konjugata. De är konjugata om man använder det riktiga matematiska ord. Rötterna är konjugata. Där också. Konjugata igen. Som ni ser där.